Varje år tar 123 000 personer B-körkort i Sverige och knappt hälften av dem klarar körkortet på första försöket. Och när jag frågar mina elever under mina 9 år som trafiklärare så önskar alla att de kunde köra mer, men de har inte råd. Samtidigt så går knappt trafikskolorna runt idag. Och det här går inte ihop. Det behövs ett nytt sätt att undervisa på. Ett smartare sätt. Och på Vector Traffic Academy så använder vi toppmodern pedagogik där vi spelifierar undervisningen och använder kraften i körsimulatorer och att utbilda i grupp för att göra din undervisning så rolig och lärorik som möjligt. Och det gör att vi kan erbjuda dig en riktig körkortsutbildning med fast pris, med fast datum och inga bekymmer. Så att du kan fokusera på att bli en så bra bilförare som möjligt. Och den här modellen gör också att trafikskolan faktiskt kan tjäna pengar på det. Tack och hej!